plugg efter plugget online. Geometri är det som gäller, och jag tänkte att vi skulle kika lite grann på hur man kan beräkna arean på en sammansatt figur. Alltså en figur som skulle kunna se ut så här. En figur alltså som består av flera geometriska former som sitter ihop. Och då finns det liksom ingen enkel form eller ett enkelt sätt att räkna ut arean. Utan vill jag ha ytan på den här figuren, så är jag tvungen att dela upp den. Dela upp den i sådana geometriska figurer som jag känner till. Tittar vi på den här figuren så kan vi se att här skulle jag kunna dela figuren. Så jag får en fyrkant, en kvadrat där. Sen resten så skulle jag kunna dela upp exempelvis här. Så får jag en fyrkant till, som i det här fallet också blir en kvadrat. Och en triangel. Och de grejerna kan jag ju räkna ut arean på, eller hur? Fyrkanter och trianglar, det är ganska enkelt. Och då kan jag säga så här, om det här är figur nummer 1, här är figur nummer 2 och det här är figur nummer 3. Och så räknar jag ut arean på dem var och en för sig och så sen lägger jag ihop det på slutet, plussar ihop dem, addera dem. Tittar vi då på area nummer 1 här, va? Så är det en kvadrat med sidan 1 och 1. Så det blir jätteenkelt. 1 gånger 1, basen gånger höjden. Och det blir 1. Och i det här fallet så har jag mätt upp i decimeter. Och då blir arean 1 kvadratdecimeter där. Area nummer 2 här i mitten. Det är också en fyrkant av något slag. Vi ser att den delen är 3, alltså måste det vara 3 här nere också. Och höjden här då, den blir 2 plus den där biten som är 1, så det blir också 3. Så den blir alltså då 3 gånger 3, vilket då blir 9 kvadratdecimeter. Mm. Då har vi räknat ut arean på de här två kvadraterna, på de här två fyrkanterna. Nu har vi rätt triangeln kvar. Och hur var det ändå? Triangelns area, då måste man ta basen gånger höjden, precis som en fyrkant, men man lär dela med 2 också. Så den arean, area nummer 3 då, den blir den basen. Och här stod det ju ingenting. Knepigt. Men vi kanske kan lista ut ändå. Hela den är 6. Den där biten, den måste ju vara samma sak som 3 plus den där stumpen 1. Den måste ju vara 4, va? Om hela är 6 och den är 4, då borde den där biten bli 2. Så. Då har vi basen. 2 gånger höjden här, som då var 2 plus 1. Den blir 3, va? Basen gånger höjden delat med 2. 2 gånger 3 är 6. 6 delat med 2 är ju 3. Och det är också kvadratdecimeter. Om jag nu vill ha den totala arean här, så får jag lägga ihop de här olika bitarna. Och tillsammans så blir det 1 plus 9, det är 10 plus 3. Area total kan jag kalla det för. Det är alltså då 13 kvadratdecimeter. Tack!